Hej, välkommen. Bara kliva in och sätta sig. Med lite saft och en kaka eller något. Och sen kör vi frågor och diskussioner efteråt. Den. Korta frågor var vi överens om att det kör vi under tiden. Men vi tar inte någon lång diskussion under det här, utan då får vi ta den till efter. Men korta frågor är okej. Vi ville fråga om vi får filma föredraget. Jag skulle gärna vilja att inte filma föredraget av rent privata skäl. Men du är inte privatperson. Jo, jag är också privatperson. Vi skulle gärna vilja att du inte filmar föredrag. Då vet vi det. Okej, fler frågor innan någon annan börjar. Okej, ja men tack. Så då ska vi se. Jag ställer mig här, jag är inte i vägen. Och så får ni säga till om jag hörs bra, om jag ska ta i mer, prata högre, prata långsammare. Eller liknande. Så hej och tack för att jag fått komma hit. Jag jobbar som sagt som kommunantikvarie i Haninge kommun. Och jag har jobbat på kultur- och fritidsförvaltningen sedan 2015. Så det är 3 år nu. Och jag har ju haft ganska mycket kontakt med många av er som sitter här i rummet under de här 3 åren. Men jättekul att få komma hit och få se lite nya ansikten också. Hoppas att vi fortsätter att ha kontakt framöver. För jag tänker att vi har liksom gemensamma intressen kring frågor som vi tycker är viktiga. Och det här är, jag som Leif sa här, så är den här stunden tänkt att jag pratar lite här om de här sakerna. Har jag tänkt att ta upp lite grann om vad jag gör på jobbet på dagarna. Vilka uppdrag jag har och hur det funkar. Jag pratar ganska mycket om kulturmiljöprogrammet som vi håller på att ta fram just nu. Vi gör en inventering av kulturmiljöer i Haninge som hänger ihop med kulturmiljöprogrammet. Jag tänkte prata lite om kulturmiljövårdens förutsättningar. Och sen då finns det tid för frågor. Lite korta längs vägen och lite längre och mer diskussion och samtal i efterhand. Då. Jag tänkte inledningsvis, nu ska vi se att jag hittar rätt knapp. Nej, hitåt måste jag peka. Ja. Jag tänkte bara så här inledningsvis väldigt kort bara berätta någonting om mig. Så där, bara vem jag är och framförallt vad som driver mig och vad jag tycker är viktigt med kulturarv och i kulturmiljöarbete. Jag är själv i botten arkeolog och kulturvetare. Och innan jag kom till Haninge kommun så har jag forskat en del. Jag har doktorerat på en avhandling om bronsålderns gravskick i Sörmland. Så det får representeras av den här bilden. Lite stensättningar och rösen uppe på en höjd och sådär som de brukar ligga i landskapet. Sen så är ju kommunantikvariejobbet inte bara arkeologi. Utan det är väldigt mycket som berör byggnader. Alltså byggnadsantikvariska ärenden. Stadsplanering, och det är förstås någonting som jag också brinner för och har vidareutbildat mig inom det fältet. Så har jag ett eget byggnadsvårdsprojekt som är ett litet torp som är en stor, stor kärlek för mig. Som inte ligger i Haninge dessvärre, men i Östergötland. Och där jag kommer att spendera sommaren med slamfärg och linoljefärg. Vi ser att det behövs, så att det kommer jag pyssla med framåt sommaren. Sen så tror jag att ni känner igen kanske det här huset, eller bilden. Det är en bild av Grundströms affär i Handen. Och bilden är tagen 1935. Och man ser människorna som små prickar här.
den lilla flickan där framför trappen, det är en kvinna som idag är drygt 80, det ska jag säga nästan 90, som heter Aina Grundström. Och det är min mormors kusin faktiskt. Min mormor var född Grundström, så det här är hennes familj. Och det här är också familjen Grundström. Och det här är min mormor. Bilden är tagen 1932 framför familjens stuga i Årsta havsbad. Och min mormors far var en av de första som tecknade sig för en stuga i Årsta havsbad. Och den här stugan har vi kvar i familjen ända fram till idag. Så det är förstås något som på personligt plan ligger mig väldigt, väldigt varmt om hjärtat. Det är min personliga koppling till Haninge. Jag bor ju inte i kommunen idag. Under min forskartid så spenderade jag rätt mycket tid med det här med historiebruk och kulturarv. Vad det gör med oss och vad det betyder för oss. Vad vi gör med liksom, tankar om det förflutna på olika sätt. Och jag tänker att det är viktigt för de flesta. Och det finns lika många svar på vilket sätt det är viktigt som det finns personer i det här rummet eller personer överhuvudtaget. Jag tror också att även om inte alla är så intresserade av kulturarv som kanske vi är här, så tror jag att alla på ett plan, om det är medvetet eller omedvetet, faktiskt har ett väldigt stort behov av att knyta an till platsen där man bor, platsen där man lever och rör sig. Och det oavsett om man är född på platsen eller om man har rört sig och flyttat och behöver skaffa nya rötter. Och den här bilden faktiskt på... Det här är liksom mitt torp idag. Den här bilden hittade jag på biblioteket i Linköping och blev liksom sådär överlycklig över den här bilden. Och egentligen inte bara för att den är intressant för mig rent byggnadsantikvariskt, för att jag kunde konstatera att det som är mitt hus idag hade ingen panel och det hade spåntak för 100 år sedan. Men också för de här människorna som jag inte har någon koppling till överhuvudtaget. Men ändå så gjorde den här känslan av att jag delar den här platsen med de här människorna. Den blev så mycket starkare. Och min anknytning till det här torpet och liksom kärleken till den här platsen blev starkare. Och det här med anknytning till platser och att det är viktigt. Och att anknytning bakåt i tiden och tidsdjup är enormt viktigt för oss alla. Det är någonting som verkligen liksom driver mig, som jag har i grunden för allt jag gör. Att historien måste få finnas kvar. Den måste få vara synlig i samhället, i landskapet. Och den måste också berättas på olika sätt. Och jag har ju också då fått förmånen, får man väl säga, knyta an till ganska många platser i Haninge under de här 3 åren. Och jag har också fått förmånen att vara ute och berätta och få höra berättelser om olika platser. Det här är en bild från i somras ute vid Årsta slott. Så det är det roligaste med mitt jobb. Jag sitter ju väldigt mycket med skrivbordet såklart. Men det är jättekul alltid att få komma ut och träffa folk. Men nu ska det ju inte handla om mig det här. Utan det är ju det här det ska handla om idag. Våra kulturmiljöer, Haninge. Och nu så känner jag att jag kommer att slå in en helt öppen dörr, men ni får förlåta mig för det. För att jag brukar nämligen prata, när jag pratar om kulturmiljöer i Haninge, för grupper som jag misstänker kanske inte är jätteintresserade av detta, så brukar jag börja med att berätta vilken otrolig förmån det är att få jobba med kulturmiljöer just i Haninge. Och ni vet ju varför såklart, men det kan ju ändå nämnas, alltså det tål ju upprepas. Den här exceptionella bredden som vi har på kulturmiljöer i Haninge. Vi har liksom hela landskapet från den stora skogen till jordbruksbygden och tätortsbandet och de stora skärgårdsöarna och det yttersta havsbandet. Och så hela historien från de unika fornlämningsområdena och de riksintressanta historiska miljöer och också jättefina exempel på modernitetens framväxt finns här i Haninge. Så det är verkligen någonting att vara stolt över och någonting att vara rädda om. Och att vara rädda om kulturmiljön, det är någonting som vi måste vara som kommun och som allmänhet. Och kulturmiljön i lagens mening är ju bland annat definierad i miljöbalken som ett allmänt intresse. Och i kulturmiljölagens portalparagraf så sägs det ju så här:
Det är en nationell angelägenhet att skydda och vårda kulturmiljön. Ansvaret för kulturmiljön delas av alla. Såväl enskilda som myndigheter ska visa hänsyn och aktsamhet mot kulturmiljön. Jag ska inte läsa hela lagen, men avslutningsvis så slutas paragrafen med att bestämmelserna i denna lag syftar till att tillförsäkra nuvarande och kommande generationer tillgång till en mångfald av kulturmiljöer. Det är ganska fint tycker jag. Men vid sidan av det här att vi är skyldiga att vårda kulturmiljöerna så måste vi också se dem som en resurs. Och vi pratar jättemycket om hållbarhetsbegreppet, det ser man i alla tidningar hela tiden. Och man kan såklart också prata om kulturmiljön i termer av hållbarhet, att de bidrar till den sociala hållbarheten genom att man kan skapa en större känsla av hemmahörighet och delaktighet om man lär känna platsen där man bor. Kulturmiljöer är utflyktsmål. Kulturmiljöer bidrar till den ekonomiska hållbarheten, självklart, eftersom de skapar attraktiva miljöer som folk vill bo och verka i. Och de bidrar också till att öka fastighetspriserna. Tror det eller ej, finns ny forskning som visar det. Och den här listan kan ju förstås göras jättelång. Men jag är glad som tjänsteperson i kommunen att vi har politiker som är engagerade i detta och bryr sig om kulturmiljöerna. Och också har gett oss i uppdrag att ta fram ett kulturmiljöprogram för att vi ska kunna jobba bra med de här frågorna framöver. Och jag ska berätta mer om det här kulturmiljöprogrammet, men jag tänkte bara kort också visa lite vilka typer av frågor, nej men jag vet inte vad jag har, vilka frågor som ligger på mitt bord, eller som brukar hamna på mitt bord. Jag jobbar som sagt en hel del med kulturmiljöprogrammet. Det tar ganska mycket av min tid. Men ett annat uppdrag som låg liksom och väntade på mig första dagen på jobbet 2015, det var Årsta slott. Och det har också tagit upp rätt mycket av tiden de här åren. Och jag tänker att ni alla har säkert varit på Årsta slott och vet hur det ser ut och vad som finns där. Och uppdraget som jag har kring Årsta är tvådelat kan man säga. Dels så har jag hand om att bevaka och tillvarata de kulturhistoriska värdena i slottet. Det är ju interiörer, det är möbler, det är konst som kommunen äger, som har väldigt höga värden, kulturhistoriskt framförallt, men också ekonomiskt. Och det andra uppdraget jag har kring Årsta slott handlar om att utveckla visningsverksamheten på slottet. Och ni känner säkert också alla till Årstasällskapet för Fredrika Bremers studier, som är en ideell förening som har jobbat länge, länge, jag tror att det är drygt 30 år nu, ute på Årsta för att lyfta fram slottet, för att visa det och har visat det för många, många grupper, såväl bokade som för allmänheten. Kommunen äger ju slottet och vi vill jättegärna öppna det ännu mer. Och Årstasällskapet är en ideell förening och har förstås, och de jobbar hårt, det finns ingen tvekan om den saken. Men de har inte heller möjlighet att göra en väldigt omfattande visningsverksamhet på ideell basis. Så där måste kommunen gå in och samarbeta med Årstasällskapet och också jobba vid sidan av dem. Så jag vill verkligen passa på att tipsa om sommarprogrammet på Årsta slott som vi har i sommar. Förra sommaren började vi med att ha öppet varje dag, eller att ha visningsverksamhet varje dag. Och i år så kommer det framförallt att bli i juli och augusti när man kan gå på visning i slottet gratis, onsdag till söndag. Och vi kommer också ha specialvisningar på lite olika teman ur slottets historia. Och där kommer självklart Årstasällskapet att visa med betoning på Fredrika Bremers liv och verk. Och vi kommer också att visa till exempel med fokus på telefonmiljonären Gustav Selegrens stora renovering på 1910-talet. Och jag själv vurmar väldigt mycket på 1600-talet, tycker att det är bland de mest spännande tidsperioderna. Så jag kommer visa slottet med fokus på stormaktssidan, gå in i lite hemliga rum på slottet. Så alla är varmt välkomna att komma då och följa med. Får jag säga en sak? Ja. Slottet är ju stängt nu. Mm. Ja och nej ska jag säga. Det stämmer. Det finns ju, i slottet så finns det en del som är restaurang. Ja. Där finns en krögare, en konferensdel. Och så finns museet i slottet. Ja. Krögaren har gått i konkurs. Ja. Det är helt sant. Ja. Och det skedde nu 2 veckor sedan, något åt det hållet. Och det är jättetråkigt.
Det är verkligen förfärligt tråkigt på många sätt. Men det påverkar inte visningsprogrammet. Men alltså, nu står det en skylt utanför porten. Slottet är stängt. Då borde man byta skylt. Så just nu är slottet stängt. Ja. Det stämmer som det står utanför att det är stängt. Ja. Men i juli och augusti så kommer det inte att vara stängt. Utan då kommer vi ha den här visningsverksamheten. Och jag vet inte idag hur det kommer se ut med servering på slottet. Det finns ju en servering in till slottet också. Och det finns en annan restaurang som ligger vid den andra golfklubben lite längre bort. Men det är klart att jag hoppas att det ska lösa sig. Och det är förfärligt tråkigt det som har hänt. Så, då ska vi se. Ja, och vidare då. På mitt skrivbord så brukar det ligga ärenden om fornminnesvård. Och det vet ju ni, precis som jag, att det finns hur mycket som helst att göra på den fronten. Jag gör vad jag kan. Insatser här och där. Jag jobbar en del med guidningar vid sidan av Årsta slott. Jobbar med en skolverksamhet som det inte är jag som håller i personligen, utan vi har en jätteduktig kille som heter Andreas Forsgren som är guide. Jag har jobbat ute på Birka i många år som är fantastisk med skolelever. Och vi erbjuder med hjälp av Andreas alla årskurs 3 att få ett besök på Jordbrografältet eller på Söderbygrafältet eller få en runskola på Poseidons torg, med runstenar som står där utanför kulturhuset. Så det känns jättekul tycker jag också. Det har kommit på rull, lärarna har börjat upptäcka det. Vi har ungefär 20 klasser i år som är ute med Andreas. Jag får jättemycket frågor, synpunkter från allmänheten. Det rings och det mejlas och jag har jättemycket kontakter kring alla möjliga frågor. Från fornlämningar till linoljefärg, till vad man får göra med sitt hus och vad man inte får göra med sitt hus. Och sånt man kanske har hittat ute i terrängen om man undrar vad det är för någonting. Och jag måste ju säga att Haninge är en jättestor kommun och det finns så enormt mycket att veta och lära sig. Så jag lär mig väldigt mycket av de här frågorna från allmänheten när jag blir tvungen att ta reda på svaren. Och jag måste säga haninge.org, det är ju liksom guldgruvan nummer ett. Måste jag säga. Alltså en stor eloge för den sajten, alltså alla som har bidragit. Jag fastnar där ibland, liksom jag sitter i en timme och bara bläddrar runt och läser nytt. Så att, ja, så himla bra, en verkligen en kulturgärning som är till stor, stor nytta. För, inte bara för mig såklart, men för många. Men jag vill säga det. Sen har vi en arbetsgrupp i kommunen där jag jobbar tillsammans med en planarkitekt och en bygglovshandläggare. Och vi träffas regelbundet och vi kikar på aktuella ärenden där kulturmiljö berörs. Det kan vara bygglov och detaljplaner som är på gång och diskuterar vad som bör göras eller vad som inte bör göras kanske. Sen så sitter jag också med i namnberedningen, som är en grupp som tar fram förslag på nya vägnamn till exempel. Och nya namn på kommunala byggnader som förskolor till exempel. Också väldigt trevligt. Och det är ingenting, det är inte vi namnberedningen som bestämmer, utan det är stadsbyggnadsnämnden som tar beslut. Men i namnberedningen så lägger vi fram förslag till nämnden. Så, då ska vi se. Kulturmiljöprogrammet då, som är det som jag i huvudsak tänkte jag prata om idag. Och sen så tänker jag, är det någonting som jag liksom missar eller så som är viktigt för er? Så liksom då kör vi på det efteråt. Jag menar, jag är här för er idag, så allt som ni tycker är intressant pratar vi om. Men kulturmiljöprogrammet, det är ett uppdrag som vi har fått av våra politiker. Och vi började det arbetet med att förstås göra som en kartläggning och en analys av vad det är kommunen behöver på kulturmiljöområdet. Vi kikade på vad finns det för styrdokument sen tidigare som bestämmer hur kommunen ska jobba och vad finns det för kunskap om kulturvärdena i kommunen. Och det viktigaste resultatet som vi kom fram till var ju att vi behöver flera saker. Vi behöver både preciserade mål och strategier på kulturmiljöområdet och vi behöver också en uppdaterad kunskap om kommunens kulturmiljövärden. Det är ju lite genant att säga i det här sammanhanget, för att jag vet ju att ni har kunskapen. Men i kommunhuset, inte riktigt sådär lika bra, får man väl säga. Det som vi har hos oss är ju kulturmiljöinventeringar som har ungefär 35 år på nacken. Gjordes en viss uppdatering
i början av 2000-talet, men den kunskapen som vi har tillgång till är föråldrad, så vi behöver ett nytt grepp, nytt helhetsgrepp på detta. Och i och med det så har vi då tagit fram två saker. Ett förslag till kulturmiljöprogram som är alltså ett styrdokument som beskriver kommunens mål. Och när jag säger vi så är jag ju tjänsteperson i kommunen, utan det här är ju politikernas mål. Så vi har alltså arbetat tillsammans med en politisk styrgrupp som står bakom de här målen. Sen har vi också tagit fram då ett kunskapsunderlag som ska fungera som verktyg för att nå de här målen. Jag ska förklara lite mer vad det innebär. Jo, själva styrdokumentet med målen och strategierna, det var ute på remiss i höstas och det antogs av kultur- och fritidsnämnden nu i mars. Och i och med det så kommer det att hamna på kommunstyrelsen och sen kommunfullmäktiges bord här i början av juni. Så vi hoppas förstås att det ska gå bra. Jag tänker att vi kan kika lite på målen. Målen är formulerade som, ska man säga, med inspiration ifrån det nationella kulturmiljömålet. Riksdag och regering har ju ställt upp mål på kulturmiljöområdet som säger bland annat att Sverige ska ha en mångfald av kulturmiljöer som bevaras, används och utvecklas. Och det har vi tagit fasta på. Så det målet som handlar om att vi ska bevara, det är formulerat så här. Haninges särskilt värdefulla kulturmiljöer bevaras genom att de är skyddade och vårdade samt beaktas i planering av förändringar i den fysiska miljön. Och vad är då en särskilt värdefull kulturmiljö? Jag ska återkomma till det, för det är ett sånt här som är nyckelbegrepp i kulturmiljövården. Målet som gäller att använda, och här är faktiskt Andreas, vår pedagog, som är klädd i vikingakläder och är ute med barnen här på arkeologidagen, om det är förra eller förra året. Målet att använda kulturmiljöerna är formulerat så här. Många värdefulla kulturmiljöer i Haninge är tillgängliga för alla. De fungerar som platser för upplevelser, kunskap, samtal om världen, samhället och människan. Alla, oavsett bakgrund, har möjlighet att kulturarva och att göra anspråk på det kulturarv som format Haninge. Vad är kulturarv? Ja, är det precis. Kulturarv? Ja, det här kräver ju sin kommentar, absolut. Tack. Ja, jag skulle precis komma till det. Jag förstår att man höjer på ögonbrynen. Det är, jo, så här. En av inspirationskällorna till kulturmiljömålen kommer från Riksantikvarieämbetet. Och de jobbar mycket med detta just nu. Och de har tagit fram en vision för 2030. Där deras fokus är just mycket kring det här att kulturarvet ska vara inkluderande. Att alla ska få känna att man kan ta del av kulturarvet. Och att också ett kulturarvet ska användas. Att vi måste se till att kulturmiljöer brukas och att vi använder dem. Alltså, i grunden så är ju ett kulturhistoriskt värde. Definitionen av vad ett kulturhistoriskt värde är. Det är ju att det är en miljö som kan berätta någonting för oss. Alltså någon som berättar någonting om gångna tider, om samhället och om livet och om politiken eller vad det nu kan vara. Och att man i högre grad måste se till att kulturarvet används för med all den här fantastiska kunskapen. Så det här att kulturarva, definitionen av det har ska vara så här, att man använder sig av spåren från förflutna för att förstå samtiden. Så det är vad begreppet betyder. Så, vi kan återkomma att prata mer om detta senare om ni vill det. Sen då utveckla. Haninges bevarade och utvecklade kulturmiljöer bidrar till att skapa attraktiva miljöer som ger en god livsmiljö, lockar besökare, höjer värdet på närliggande mark och lockar till investeringar. Och här har ni då den ekonomiska hållbarheten. Mycket, mycket viktigt också förstås. Till de här tre målen så finns det strategier och det finns skrivningar om vem som ansvarar för detta. Och hur detta ska följas upp så småningom. Och
vad är det här bra för då? Alltså målformuleringar är ju ofta ganska liksom lite breda, lite vaga, lite klyschiga kanske man kan säga, eller om ni håller med mig. Men så är det ofta med sådana här breda målsättningar. Och målen är ju formulerade som en både mål och utgångspunkt. Och det som vi säger är att mål, alltså det som det uttalades ju ett remissvar, säger inte vilket, att det här inte bara får bli vackra ord. Och det är ju en helt liksom, god och korrekt synpunkt. Men målen är också utgångspunkt, stöd, mål för att man inom kommunen och medborgarna för den delen ska kunna konkretisera och sätta ner på papper vad är det vi ska göra, vad är det vi ska göra som kan följas upp och som liksom gör avtryck i kulturmiljöarbetet. Så givetvis är inte målen någonting som vi ser som liksom en pappersprodukt som vi ska vifta lite med på besöksnäringsdagarna, utan det är någonting som vi aktivt ska kunna arbeta med under hela programtiden och också ha indikatorer som visar att vi faktiskt kommer närmare målen. Så, och med det också tänkt då att målen ska stärka bilden av Haninge som en kulturkommun. Det är något slags indirekt gott ur detta. Så, kunskapsunderlaget då, kulturmiljöinventeringarna, som är det andra benet av det här projektet, består också av ett par olika delar. Det är en heltäckande kulturmiljöinventering av hela kommunen, och inklusive skärgården. Konstig formulering, ursäkt, hela kommunen förstås. Och det är också en medborgardialog som tar tillvara medborgarnas bild av vad som är bevaransvärt. Och det är också en liten broschyr om kulturmiljövårdens förutsättningar som jag ska återkomma till. Den mest omfattande delen är den kommunövergripande inventeringen. Och där har vi som jobbat i kommunen med kulturmiljöprogrammet tagit hjälp av byggnadsantikvarier, arkeologer, kulturgeografer från Stiftelsen Kulturmiljövård och från VSP som har inventerat och håller på fortfarande och inventerar i kommunen, och det här ska bli klart i år, är det tänkt. Och det första som vi kände att vi behövde göra, eller som våra konsulter också kände att vi tillsammans behövde få en första bild av vad som ska ringas in i Haninge, det var att vi behövde göra en kulturhistorisk översikt. En övergripande, men ändå på en sån detaljnivå att vi förstår vad är det som är viktigt just i Haninge. Och återigen, lite genant att säga det i det här sammanhanget, för vi vet ju alla, liksom, slakterinäringen, gruvorna, alla de här temana som har varit viktiga i Haninges historia. Men det var väldigt viktigt också för oss att få med dem på plats, så att vi vet vad vi pratar om när vi går vidare och är mer detaljerade. Sen så har vi då fortsatt med att göra områdesbeskrivningar för de olika kommundelarna. Och det är områdesbeskrivningar som ringer in de olika områdenas karaktär. Och så småningom också identifierar inom varje område vilka miljöer, vilka fastigheter är det som man kan bedöma vara extra värdefulla. Och det kan se ut till exempel så här. Här där vi sitter nu, Västerhaninge. Det här blev resultatet, eller en del av resultatet av kulturmiljöinventeringen av Västerhaninge. Och de inringade områdena här är alltså sådana miljöer, sådana fastigheter som har bedömts vara särskilt värdefulla i lagens mening. Och ja, den här inventeringen, nu, det är väldigt mycket som är utpekat här, eller hur? Och det grundar sig i att inventeringens utgångspunkt är lokal. Alltså vi tänker oss att vi måste ringa in det som är viktigt just för Västerhaninge. Hur ska Västerhaninges utveckling från början och fram till idag fortsätta att vara synlig och avläsbar? Och då får man det här resultatet. Här finns det miljöer från de olika utvecklingsskedena i Västerhaninges historia. Om vi kikar lite vidare på hur det sen ser ut i det här dokumentet. Nu syns det inte så bra text och så här, men det kommer för varje utpekad miljö så finns det en beskrivning förstås. Det finns en motivering
kring varför just den miljön är identifierad och värdefull. Och det finns också rekommendationer, sådana här rutor, förhållningssätt till kulturmiljön som beskriver liksom från ett externt perspektiv, från liksom extern sakkunskap. Så här tycker vi att man ska göra, att kommunen ska göra och att fastighetsägare ska göra för att bevara och skydda de här kulturvärdena. Och det här är inte juridiskt bindande på något sätt. Det är en rekommendation. Det är, man kan säga att det är en sakkunnig upplysning till kommunen om vad man bör beakta. Det är så, vi måste ju beakta kulturvärden i planhandel, plan, i detaljplaner och också i bygglovshandläggning. Det är någonting som vi alltid måste kika på. Men, som jag nämnde, så kulturmiljön är ett allmänt intresse. Och det finns ju många andra allmänna intressen och också enskilda intressen. Fastighetsägare kan ha ett behov av att göra någonting och de här intressena kan ju stå i konflikt med varandra. Så beslutet kring kulturmiljöns vara eller icke vara, det tas genom den här avvägningen i varje enskilt fall. Och då är det, i sista hand är det alltid politiken, alltså stadsbyggnadsnämnden, som tar de här besluten. Eller alltså gör sin bedömning av huruvida lagkraven följs. Men den här bedömningen som kulturmiljöprogrammets inventeringar har gjort, den är alltså gjord så att den ska hålla gentemot lagstiftningen. Det är en bedömning som är gjord för att möta lagens krav. Så, kan fortsätta framåt. Så här kan det se ut lite mer i dokumenten. Här är kyrkan, åldergrannskapellet och så vidare. Och så fortsätter beskrivningen i det här fallet om, av sockencentrum. Fortsätter framåt. Så här ser det ut just nu på webbsidan för kulturmiljöprogrammet. Här kommer inventeringarna att publiceras. Det här är de som ligger ute nu. Och det ligger flera som ligger hos mig som vi behöver vänta på layout. Så att bara efter så kommer de att publiceras här. Så gå jättegärna in och kika. Och jag är jätteglad för alla synpunkter. Alla tips, alla kompletteringar, alla liksom, all input som vi kan få är vi jätteglada för, såklart. För det som vi har gjort är ju ett ganska övergripande arbete trots allt. Det är en stor kommun och det är stora arbeten. Så att vi tar tacksamt emot alla kompletteringar som vi önskar få med. Vad är det för kåk? Lagården på avbottna. Va? Det är lagården på avbottna. Ja, det är lagården på avbottna. Ja, det är korrekt. En av de stora ekonomibyggnaderna där. Så. Nu ska jag prata ganska mycket om det här med särskilt värdefull och särskilt värdefull i lagens mening. Och det är ju sånt som vi måste förhålla oss till från kommunens sida, såklart. Och vad betyder då det? Alltså, särskilt värdefull är ett jätteviktigt begrepp inom kulturmiljövården. För det liksom stammar ifrån PBL 813 som är liksom en sån där som man klamrar sig fast vid som kommunantikvarie. En av de viktigaste paragraferna i lagstiftningen. En byggnad som är särskilt värdefull från historisk, kulturhistorisk, miljömässig eller konstnärlig synpunkt får inte förvanskas. Och för att en byggnad ska betraktas som särskilt värdefull krävs det att byggnadens värde är så stort att dess bevarande kan sägas utgöra ett verkligt allmänt intresse. Och det här gäller inte bara enskilda byggnader av monumental karaktär eller stort historiskt värde, utan också byggnader och bebyggelsemiljöer som representerar olika tidsepoker eller något karaktäristiskt från skilda sociala miljöer. Och man kan säga att det är det som vi har sett i den här kartan över Västerhaninge. Hela Västerhaninges utveckling, skilda sociala miljöer, olika tidsepoker. Och så ett exempel på sånt här som berättar om tidigare liv och tidigare samhällsfunktioner, det kan alltså vara bostäder, det kan vara ekonomibyggnader, det kan vara liksom institutioner eller sånt som har varit viktigt lokalt. Det kan vara smedja, en biograf eller en butik som har funnits länge på en plats. Sådär. Så det kan vara lite allt möjligt. Och det måste inte vara äldre byggnader. Det kan också vara nyare byggnader, sådana som är byggda på 1990-talet till och med. Om de är väldigt specifika för sin tid och jag är en god representant. För att en byggnad ska vara särskilt värdefull så krävs det faktiskt också något lite extra. Det krävs att den ska vara lite sällsynt. Att den ska vara en av få representanter i sitt sammanhang.
Men återigen, alltså det är det lokala sammanhanget som vi kikar på. Så finns det en klockargård i Västerhaninge, då är det den klockargården som räknas. Det spelar ingen roll om det finns en klockargård i Tungnysta och i Ösmo och i Nynäshamn. Så ni förstår hur jag menar att vad det är som gäller. Och när det gäller så äldre bebyggelse så är det ju också lite intressant att tänka på, tycker jag, att om vi tänker oss hela byggnadsbeståndet i Sverige, mycket, då är det mindre än 1% av de byggnaderna är äldre än 100 år. Ganska lite faktiskt. Så per automatik så måste man säga att alla byggnader som är äldre än 100 år och ser ut ungefär som de gjorde för 100 år sedan är särskilt värdefulla i lagens mening och får inte förvanskas. Så ligger det till. Och några exempel då på byggnader som har bedömts som särskilt värdefulla i Haninge. Där har vi då till exempel institutioner och samhällsfunktioner. Skolan. Vi har privata bostäder som har en väldigt särpräglad, tidstypisk, välbevarad arkitektur. Från äldre tid och från lite nyare tid. Och sen har vi här Ludvigsberg, säteri ute på Muska, som förstås liksom bara genom sin ålder kvalar in. Självklart. Vi har Torklada, också helt självklart. Här är Guda. Här på Poseidonhuset, kanske inte riktigt lika självklart. Men trots allt, man kan höja på ögonbrynen där också, jag håller helt med. Men det handlar ju inte kulturhistoriskt värde om estetik. Det handlar inte om vad som är vackert eller pittoreskt, utan det handlar ju om vad är tidstypiskt och vad berättar någonting om samhällets utveckling. Och man får nog ändå säga att den här liksom brutala postmoderna arkitekturen ändå berättar någonting om handelns utveckling, trots allt. Sen, det här huset är också lite intressant, för det är ett sånt exempel på hur man gör den här bedömningen och avvägningen. Ni känner igen huset? Det är funkisvillan i kulturparken i Handen. Och det här huset är ju egentligen inte alls spektakulärt på något sätt. Det är som en vanlig familjevilla från 50-talet. Och skulle den ligga i ett villaområde bland många andra villor så skulle den inte vara särskilt värdefull i lagens mening. Men här är det här den sista spillran av det gamla Handen. Den tiden när stationssamhället började utvecklas. Av den bebyggelse som då fanns i Handen så är det här, uppfyller det här kriteriet att vara lite sällsynt i sitt sammanhang. Och därför är den här också jätteviktig att bevara för framtiden. Då ska vi se här. Inventeringarna, för att sammanfatta. Och jag tänker att vi kan prata jättemycket mer om de här inventeringarna om ni vill. Vi får liksom ta det utifrån vad ni har för frågor. Oj, vad hände? Nej då, det var en fråga till det där frågan. Det finns ju, det fanns någonting som heter påmärkning. Kommer det in i det här sammanhanget? K-märkning är sånt där som man använder i dagligt tal och som har funnits och också finns idag i betydelsen att när man gör en detaljplan och fastställer en detaljplan för ett område, då kan kommunen bestämma just det här. Alltså det här som jag nämnde, att det faktiska beslutet om kulturvärdet, att någonting ska skyddas, att någonting faktiskt är särskilt värdefullt, det tas liksom när stadsbyggnadsnämnden klubbar detaljplanen. Och i detaljplanen kan man förse byggnader med en skyddsbestämmelse eller en varsamhetsbestämmelse. Och skyddsbestämmelsen har ett litet Q i detaljplanen. Och det betyder alltså ett totalt skydd. Varsamhetsbestämmelse som är K, som är i det här K-märkningen, det är en bestämmelse som beskriver på vilket sätt man ska ta hand om en byggnad. På vilket sätt, vad kan man förändra? Kan man förändra färgen? Kan man förändra materialet? Måste man behålla dörren eller en likadan dörr? Alltså alla de här sakerna som skyddar en byggnads egenskaper finns. Och det kallar, alltså vi pratar ju om K-märkning fortfarande. Fast Q-märkning är nästan ännu bättre. För det sätter ner foten ordentligt så. Kulturmiljöinventeringarna har vi tänkt då ska fungera som kunskapskälla. Både för oss inom kommunen men också för allmänheten. Kan fungera i skolan, kan fungera på turistbroschyr kanske i vissa fall som inspiration till intressanta utflykter. Det kan vara ett verktyg för kultur och fritid när vi funderar på vad vi ska göra för aktiviteter. Det är ett verktyg
för stadsbyggnadsförvaltningen i planerings- och bygglovsärenden. Och det är ett verktyg eftersom det ger både oss och fastighetsägarna liksom en tidig kunskap. Ibland kan det ju bli så när det är ett ärende där man har liksom lite olika bild av vad man bör göra och inte bör göra. Att fastighetsägare eller kommun som dyker upp något. Och så blir det väldigt jobbigt och väldigt ineffektivt och kanske dyrt. Och liksom lite clinch, man går lite clinch med varandra. Så det här tänker vi att man ger oss en god indikation på vad vi bör tänka på från båda håll. Som jag sa då, inte juridiskt bindande utan rekommenderade förhållningssätt. Och också en påbyggbar kunskapsbank som vi har önskemål från våra politiker om ska bli en bok så småningom, kanske förhoppningsvis under 2019, med hela det här stora materialet redigerat till en bok om Haninges kulturhistoria. En ytterligare del i det här kunskapsunderlaget är förstås medborgarperspektivet. Och steg ett, innan någon skriker, bara jag blir ledsen på tatan, jag ber om ursäkt för att halva kommunen fattas. Det är en teknikalitet som inte jag förstår mig på och som vi hade lite svårt att fixa när vi skulle göra det här datauttaget. Men självklart ska vi ha med liksom, skärgårdsöarna i detta. Det är bara för att illustrera, det är så här. De här inventeringarna har ju gjorts i grund och botten, om man ska vara krass, från ett utifrån perspektiv. Det här är liksom experter som har kommit in och åkt runt och gjort sina bedömningar. Och det så ska det ju vara på ett sätt, men samtidigt så är ju det extremt viktigt att få veta vad är Haningebornas Haninge egentligen. Det är liksom två sidor av myntet. Så därför gick vi ut på Haningedagen förra året och påbörjade den här medborgardialogen där alla som vill får gå in på webben. Just då kunde man träffa oss ute på Haningedagen, men det finns en enkät på webben där man kan skriva in eller man kan sätta ut på en karta platser man tycker särskilt mycket om eller platser man vill bevara för framtiden. Man kan skriva varför om man vill det, man kan lägga med en bild om man vill det. Och den ligger ute nu fram till 13 maj. Så att gör hemskt gärna det, vi blir väldigt glada för alla svar. De kommer självklart att sammanställas och tas tillvara och användas framöver. Sen så har vi också kunnat konstatera att det här med förutsättningarna, så när det kommer frågor om kulturmiljöer så är det oftast inte så här hur gammalt är det där huset eller vad är det äldsta huset, utan det är liksom det här vad får man göra, vad får man inte göra, vad kan kommunen göra. Det handlar mycket om förutsättningarna och lagstiftningen och de olika rollerna. Så vi tyckte att när vi ändå håller på med det här så måste vi också behandla det. Så vi tog fram en skrift som handlar om roller och lagstiftning. Och hur vi ska jobba med kulturmiljöfrågor framöver. Och vi tror att det blir en resurs både för kommuner och handläggare. Men också för medborgare, för fastighetsägare och andra. Och här finns det beskrivet vad som berör kulturmiljö i miljöbalken, i plan- och bygglagen, i kulturmiljölagen. Riksintressen, byggnadsminnen, fornlämningar, alla de här sakerna. Och också vad Riksantikvarieämbetet gör och vad länsstyrelsen gör och vad kommunen gör. Och så vidare, och så vidare. Nu ska vi se, jag tror att det där var min sista bild. Ja, jag tänkte inte prata så mycket mer än så. Utan vi vill egentligen avsluta liksom den här delen med att säga att ni är varmt välkomna att höra av er. Om ni kommer på sånt som vi inte pratar om ikväll eller har frågor, funderingar, synpunkter, input, antingen till mig på min e-postadress, telefon där, eller till oss liksom i kulturmiljögruppen där vi också har då planarkitekt och bygglovshandläggare. Och kika jättegärna in också på kulturmiljöprogrammets sida, den kommer fyllas på vart efter. Ja, jag tänker att jag stannar där, jag vet inte om det har gått 40 eller mer eller mindre, men du har nog dragit över, men nej, det är jättebra. Ja, lite bra. Saft och kaka, eftersom vi bara är ungdomar. Fråga, vi har en fråga. I Haningecentrum, Handelcentrum, vi hade en fantastiskt fungerande busstation. Då busstation vandaliseras och det byggs två fastigheter där, så är totalt förbjuden i närhet av motorväg. Och nu byggs ny bostadsstation som ska bli under jordisk, den dyraste projekt av alla kombinationer, likadant som Karolinska.
Om det är bribes i fråga. Det är en fråga jag absolut inte kan svara på. Förutsätter jag kanske att det inte är. Jag är inte politiker. Punkt ett. Jag är kommunantikvarie och jobbar med kulturmiljöfrågor. Jag vet, jag ska vara helt ärlig, jag vet absolut ingenting om den här bussterminalen. Mer än att den det fungerar inte. Nej. Vet, det är normalt att i närhet av pendeltågstation ska bli busstation när man har en buss. En busstation flyttades i Haninge centrum och stackars folk som har hjärtproblem, häftproblem, rörelsehinderproblem och så vidare, de kan inte komma i tid efter pendeltåg och kombinera med buss. Och det var i alla fall, de bygger två fantastiska fastigheterna. Och det var jättefint, i närhet av motorväg och det är stor trafik. Och angående standard, hur mycket jag vet, angående konstruktioner, det är förbjuden att bygga den typ av fastighet i närhet av motorväg. Det är fantastiskt. Jag tar det som en kommentar, för jag kan inte kommentera det som i Karolinska. Ingen skillnad. I Karolinska, att byta en kran av vatten kostar 143 000 kronor. Att placera ett skåp, det kostar 100 000 kronor. Att byta en dörr, det kostar 1,2 miljoner kronor. Jag förstår. Vi ska tystas. Det är väl en fråga som vi många kanske håller med om, men det är, jag tror inte att vi kan komma fram till några svar med oss som är här idag. För. Inga problem. Varsågoda och kom fram och ta 10 minuter. Ska vi säga att vi kör igång igen klockan 8? Så går det sträcka på er, ta lite saft, komma fram med smarta frågor. Fan, det är väl en gamla detaljplaner som har den här typen av bestämmelser och det fastas vid varje ny detaljplan så kikar man ju på de här sakerna, vad det för skyddsbestämmelser och varsamhetsbestämmelser. Sen så apropå liksom begreppet K-märkt, ibland så man använder det som liksom dagligt tal, vad är K-märkt och inte. Till exempel är ju Årsta slott inte K-märkt, vilket ju är jättekonstigt eftersom, men det är ju grundat i att slottet inte ingår i en detaljplan. Och det finns ju också en annat sätt att skydda byggnader som ibland kallas för K-märkt, det är byggnadsminnesförklaring. Det är också ett sätt att skydda extremt värdefulla byggnader. Är det kommunen också eller är det riksdagen? Det är länsstyrelsen som gör det. Och det är, man ska säga, det är bland de starkaste skydden en byggnad kan få. För det ställs det väldigt höga krav på hur man renoverar eller man får inte förändra någonting. Och så. Det blir väldigt detaljerade bestämmelser kring vad en byggnad får och inte får, hur man får göra och inte får göra. Sen så är det viktigt att på grund av att länsstyrelsen gör ett urval. Och det är ju baserat på vad länsstyrelsen gör för att, och hur man gör sina prioriteringar. Eftersom med byggnadsminnesförklaringen så kommer det också ett åtagande för länsstyrelsen att fastighetsägaren kan till exempel få ekonomiskt stöd för att upprätthålla det här byggnadsminnet efter de skyddsföreskrifter som man ska åtingas som ägare. Så att byggnadsminnena är ganska få och man gör en väldigt liksom, strikt prioritering utifrån att man ska ha ett representativt urval och man fokuserar på olika, alltså det ska finnas olika kategorier av byggnader som har varit viktiga på olika sätt och så i byggnadsminnesbeståndet. Och nu tänker jag förbryt om jag säger rätt eller fel, men vi har ju ett antal byggnadsminnen i Haninge och om det är 8 eller 9 eller 10. Vågar jag inte säga exakt, men det finns en lista på dem i den här trycksaken som jag nämnde som handlar om just kulturmiljövården. Och lite mer beskrivningar kring också hur det fungerar med byggnadsminnen och K-märkt. Men inte det här huset? Det här huset är inte K-märkt. Nej, men jag förutsätter att det har skyddsföreskrifter i detaljplanen. Ja, det finns ingen risk för det här huset, förutsätter jag. Men det har prövats av länsstyrelsen som har sagt nej. Okej, jag förstår. Jo, men så är det. Alltså, de är väldigt sådär, de är restriktiva kan man säga, med att utnämna nya byggnadsminnen eftersom de har
också begränsade resurser. Men det finns ju också något som man pratar om som riksintressen. Ja. Hur jobbar man med det då när man arbetar med kommunal? Ja, riksintressen är ju inte kommunala, utan de, nej, så att säga, de åläggs oss alla uppifrån från Riksantikvarieämbetet. Och riksintressen finns ju av flera olika slag. Alltså det finns ju riksintresse för kulturmiljövården. Och återigen siffror, men jag tror att det är 8 i Haninge. Bland annat så är det Österhaninge bygden, och det är Älvsnabben, och det är väl Sandemar och Sundbyvarna. Och det är ett antal i Haninge. Och riksintressena, till riksintressena så hör det en riksintressebeskrivning som talar om liksom varför de är ett riksintresse för kulturmiljövården. Och då har liksom vi som kommun och fastighetsägare och andra intressenter att se till att riksintressena inte orsakas en påtaglig skada, som det heter. Och när det gäller, om man tittar på vad kommunen kan göra och inte kan göra, så kan kommunen, eller ska kommunen, när man tar fram en ny detaljplan, då ska man göra den avvägningen som jag pratade om, att man har kanske kulturmiljön å ena sidan, och man har behovet av många bostäder å andra sidan, och å tredje sidan har man fastighetsägare som har ett önskemål. Så allt det där ska liksom kommunen få till på ett bra sätt i en detaljplan. Men när det gäller riksintressena, där får inte kommunen sätta andra intressen före riksintresset. Där går riksintresset alltid först. Så att riksintresset kan bara vägas gentemot andra riksintressen. Och till exempel, nu återkommer jag till Årsta för att jag är så inne i den delen av kommunen, men där finns ju till exempel riksintresset Österhaningebygden, men det finns också riksintresset totalförsvaret, ni vet, med Kustberga och hela den här biten. Och där är det också så att de där, finns det ytterligare något riksintresse, det kan finnas friluftslivet till exempel, då kan de bara viktas gentemot varandra, och totalförsvaret har alltid företräde. Så att det försvaret säger gäller. Det har vi bara att rätta sätta. Jag undrar mer om ni tar in det i kulturmiljöprogrammet. Ja, förlåt. Det så jag menar. Ja. Jo, alltså, det är klart att det kommer att komma med. Så det har ju inte liksom bäring på den kommunala hanteringen så jättemycket. Men det är klart att vi måste ha kunskap om det. Så i inventeringarna, när vi beskriver olika områden, så självklart kommer det komma med att det är riksintresse och varför är riksintresse och sådär, vad är det för egenskaper som utgör riksintresse. Absolut. Hur ser man på Dalarö? Är det av riksintresse att bevara som det ser ut? Det är riksintresse. Dalarö är riksintresse för, alltså Dalarö by. Ja, med Skansen och så vidare. Ja. Där. Tullhuset. Tullhuset, absolut. Tullhuset är byggnadsminne, till exempel. Okay. Så det är ju absolut en av våra. Då har jag en annan fråga. Vad händer nere vid Åbetsgården med det här? Jag har ett svar som är ganska dåligt, om jag ska vara ärlig. Men jag ska försöka svara. Alltså det pågår ju, och jag tror att ni också känner till det här, det pågår ju en planprocess som berör Västerhaninge centrum. Mm. Ett planuppdrag som planavdelningen har. Och i det området som planen berör, så att säga, så finns också området med Klockagården och Åbygården. Och jag förstod inte att frågan skulle komma, så jag pratade med planarkitekten idag. Och jag har också varit lite delaktig på ett hörn i den processen. Och det som vi säkert kan säga, det är ju att Klockagården, finns det liksom inga tvivel om att den ska vara kvar. Det finns ett formellt beslut att Klockagården bevaras. Men Åbygården finns det inget formellt beslut om än så länge. Alltså min bild är ju som självklart att Åbygården har ett jättehögt värde i Västerhaninge och att det är en särskilt värdefull byggnad. Utifrån det som vi pratade om innan, att det här är en jätteviktig del av Västerhaninges historia. Så det är vad jag kan säga i frågan, så att säga. Planprocessen pågår, så fort det finns något klart så ska den informationen komma. Men, vem är det som är planarkitekt där nu? Det är Johanna. Ja, det är Johanna Andersson. Och hon har varit här, tror jag, pratat om den här planen. Hon svarar inte på mig. Inte? Nej. Okej. Okay. Då ska jag ringa och fråga. Hon kan svara. Jag undrar hur det är med fasta fornlämningar som får illa av erosion och vind och sånt. Vad kan göras för att skydda dem? Det är en jättebra
fråga och en jättesvår fråga. För kultur... Det här hörs inte. Ja, förlåt. Frågan var om fasta fornlämningar. Fasta fornlämningar som kan tänkas fara illa på grund av erosion till exempel. När de gör det, ja, alltså när det verkligen är så. Till exempel står den ribbehällen är på väg att försvinna på grund av erosionen och järnhållen till marken. Den täcktes väl av antar jag för ett tag sedan. Jag vet inte hur det är, varför den, men den försvinner mer och mer varje år. Okej. Okay. Alltså så här, när det gäller fornlämningar så kan man säga att fornlämningar har som generellt ett väldigt starkt skydd i lagen. Genom kulturmiljölagen. Det är alltså förbjudet att skada en fornlämning. Det är förbjudet att alltså göra alla typer av åverkan. Man får inte gräva i en fornlämning. Man får inte elda på en fornlämning. Man får inte, ja, det är många saker som skyddar. Och man har som fastighetsägare också ett ansvar för att se till att fornlämningarna inte skadas. När det, gäller, det här är en sån här liksom, gränsdragning. Det är länsstyrelsen som har myndighetsansvaret över fornlämningarna. Så det jag har gjort vid ett antal tillfällen då under de här åren i Haninge, jag har kontaktat länsstyrelsen när jag har haft något ärende, någon fornlämning som har skadats genom ett ingrepp eller annat, och frågat dem, vad gör vi åt det här? Kan vi göra någonting åt det här? Så det man skulle kunna göra när det gäller ribbehällen är att ta snack med dem och se. De är bra att ha att göra med och ha koll. Det kan ju röra sig om att man skulle behöva täcka över det kanske. Jag vet att det har gjorts på andra håll när det gäller hällristningar, just för att skydda dem från surt regn eller nu är det en promenadväg som har skapats över där, för det är ett bra ställe att gå upp där. Just för de äger andra, så att det är mer slitningar nu, byggnad av byggnation i området. Förut gick ju folk runt den, nu går ju folk igenom, för det är den trevligare platsen. Den andra är förstört liksom. Ja, det är jättesvårt det där. Det finns ju också en hällristning vid Ribby, en skeppsristning. Som nu blev imålad. Och där, just det är ett sånt exempel på där jag var där och kikade och kände att oj, det här är den bästa grillplatsen på hela, liksom, hela den här bergsklacken. Här kommer folk ställa sin, liksom, det heter det, engångsgrill. Och så pang, bo med hällristningen, liksom, flyg bort flagan. Så i det fallet så kontaktade jag länsstyrelsen och uttryckte den här farhågan. Och då kom de ut och kikade och så sa de att okej, vi målar i hällristningen. För då syns den i alla fall. Kanske det ändå har en liten avskräckande effekt så att man inte eldar just där. Men det är alltid svåra avvägningar, för i teorin skulle det kunna bli precis tvärtom. Att man tänker, oj vad skoj, kanske vi kan elda på den här. Men det är länsstyrelsen som man får höra av sig till. Och du kan göra det som privatperson, eller jag kan göra det. Får gärna kolla upp Rydvik eller något. Jo, alltså, jag har varit där ett antal gånger, så jag vet precis vad du pratar om. Och jag tror också att det är någon som har eldat där faktiskt. Vilket är... Det är många som sitter där och grillar, för det är en trevlig grillplats, så det har blivit väldigt populärt. Man kanske där till exempel skulle sätta en skylt. Obs! Så, lite förbjudet att... Jag vet inte. Men då får man göra med länsstyrelsen. Ja, ofta är ju en skylt väldigt... Om man talar om vad det är för någonting så folk fattar det. Då har man annan respekt för det. Ja. Jag har ju varit mycket med labyrinter och de flyttades ju om ganska våldsamt. Tidigast vi satte upp skyltar och visade så här ska det vara och visade vad det var. Då får de ligga i frä. Jo, så skyltar är jätteviktigt. Medvetande gör liksom att det är någonting som är viktigt. Och som vi, några av oss pratade lite om det här, just att man plötsligt ser något som man inte visste fanns. Att det är så häftigt att få den där aha-upplevelsen. Det får jag inte göra tid att göra när man är ute och liksom kika på saker. Att man får en helt ny bild av det här tidsdjupet och lite sådär svindlat. Så man kan få något som är väldigt gammalt. Så. Kommer ni sätta upp skyltar på Ribby eller någon annan stad? Så att det kan bli den effekten som vi pratar om. Ja, vi har en halv plan på det. Och den halva planen bottnar i att man håller på att bygga området nu. Och det har också pågått arkeologiska utgrävningar i området. Och det fortsätter att göra det. Det kommer nya arkeologiska utgrävningar i Skarpla nu i sommar. Och jag tänker som så att jag skulle gärna vilja vänta tills allt det här är klart. Och sen sätta upp skyltar. För jag tror att det blir ett bättre resultat. Sen om det ska vara en fysisk skylt på en massa olika ställen eller om det ska vara en liten guide och kanske en skylt på något strategiskt ställe, det vet jag inte. Men jag har tänkt på det. Jag har det liksom på min lista över saker som jag tycker är viktiga för de närmaste åren. Absolut. Så jag förstår din farhåga. Har den med mig.
Kan det vara en bra idé att man till exempel inte är mitt i Haninge för att ha någon reportage om det? Så folk fattar vad det är för någonting. Ja, eller är det att jag tror att det kommer bli lite uppmärksamhet nu i sommar just ja. Det kommer nya undersökningar i Skarplöt. Och jag har ju kontakt med arkeologerna som gör undersökningarna. Mm. Så det är någonting man kan liksom kanske lyckas flika in på något strategiskt ställe. Att det är också en viktig sak att få ut till allmänheten. Mm. Jag tror man har mer respekt för det. Just att man vet och man vet att det är historiskt. Att det är ett kulturarv. Mm. Ja, visst. Ja, men... Skolgropar finns det många i Haninge kommun. Ja. Men det är svårt att veta var de är någonstans. Mm. Och jag tycker skolgropar är fascinerande. Man vet ju inte egentligen varför de finns. Och de finns på många olika ställen. Ja. Och jag tycker det skulle kunna vara en bra inkörsport för att folk skulle kunna vara intresserade av lite gamla grejer. Ja. Det är nästan lite som så här geocaching, att man kan ut och hitta liksom, de här skolgroparna. Ja. Det tror jag skulle kunna vara en bra grej. Men då måste man veta vad det är någonstans. Vem är det som skulle kunna göra en sån förteckning? Ja. Och jag vet ju bara ett namn som omedelbart kommer upp i huvudet. Och det är ju Roger Lekell förstås. Det är han som har hittat 95% av alla skolgrupper i kommunen. Ja, självklart är det så. Och ja, men det är jättespännande med skolgrupper. Framförallt de här hällarna som är som Vibbyhällen som är liksom jättetydliga. Och så. Sen finns det ju mängder av skolgropar som inte knappt syns. Men som man måste ha det där tränade Roger Bikell ögat för att se. Men visst, det kan väl vara något. En annan sak, det är inte arkeologi, men de här jättegrytorna som vi har en hel del av i kommunen. Ja. Alltså från istiden. De skulle man också kunna ha någon sorts förteckning på var de finns och sånt. Finns ju, jag känner till dem som är brudan uppe vid Kolartorp. Jag tänker att det finns också på Gålöven också. Ja, det är så. Ja. Mm. Och sen är det lite vid kyrkskolan, det skulle ha en Det är ju inte så svårt att hitta, för det är snart de enda träden som finns kvar står runt om. Lite ironiskt. Ja, nej men visst, och jag tänker lite utifrån vad ni båda var lite inne på här. Alltså, det här kulturmiljöprogrammet som vi nu har på jobbat med rätt mycket och det har tagit upp väldigt mycket tid. Jag hoppas ju att det ska bli ett avstamp, att vi ska kunna liksom, med hjälp av det och med hänvisning till det kunna säga, titta vad mycket vi borde göra för att förmedla och berätta om de här sakerna. För som du säger, men vet man inte att det finns, då hittar man det inte. Så absolut, jag håller helt med. Jag har en tredje grej också. Det är vargklyftan. Ja. Det är också väldigt okänd. Det är ett favoritställe för mig, jag gillar det jättemycket. Ja, det var svårt att hitta. Ja. Jag har varit där för 30 år sedan och sett den. Men nu har jag skulle jag föra dit igen. Jag har letat på tre gånger på samma ställe. Men jag letar på fel ställe, det är inte bra. Men det är däremot så vet jag ju, den ligger ju i Kalsvik. Men den borde ju märkas ut på något vis. Och kanske lite mer uppmärksamhet. För det är ju en fascinerande två stora stenar. Just det. Jag tycker också att den är superhäftig. Där skulle man ju kunna tänka sig... Där har vi ju, i närheten finns ju den här runstenen som vi har pratat med er i arkeologigruppen mycket om. Och där finns det ju skyltar på väg, jag vet inte om de har kommit ut nu, om de har monterats eller om de är på väg ut. Där skulle man ju kunna kika på om kommunen som är fastighetsägare och bara sätta en liten hänvisningsskylt om inte annat. Ja, så att man hittar dit. Yes. Ja. Ska vi se, ditt ja. Ja, jag har ju frågat till Lika om forngravfältet och det handlar ju om att tidigare var det ju marken utan träd och det ska ju tas om hand nu. Så det, och jag ringde också de ansvariga inom kommunen om markvård där och de sa ju att det vore bra ifall det fanns några betdjur som förut, för nu tar ju över också, vad heter de här bladen som... Ja, orrbunkarna. Orrbunkarna, ja, just det. Precis. De tar över fältet och för till och med de små trädväxterna åt ju upp betesdjuren och det var ju helt platt. Men samtidigt så är det fint också med skog och det finns sina fördelar så... Vi i urfolksföreningen, vi har tänkt att man skulle kunna ha någon slags
kreativ lösning som vi kunde samarbeta med och finna. Och vi har försökt prata med länsstyrelsen också. Men vi kommer ju i problem med markägandet. Och det finns inte några avtal vem egentligen äger den marken. Och verifiera avtalen. Det finns såna där proklamationer, statliga och sådär. Men där försöker vi ju skapa ordning. Jag kan, som sagt, jag håller med dig lite om att det vore jättebra med djur på gravfältet. För djur, alltså betande djur, med får eller getter eller vad det kan tänkas vara, det är ofta det allra bästa sättet att vårda en fornlämning, precis som du säger. När det gäller djur på gravfältet så har vi en plan för att vårda det. Och det har vi pratat om också tidigare. Det kommer att gallras på jordbrogräffältet, kommer tas bort flera träd, för det har ju växt upp, det går ju ganska fort med pallarna. Så att vi kör på detta nästa vinter förhoppningsvis, så kommer det att försvinna mer träd och vi kommer jobba på att ta bort sly. I den bästa av världen skulle vi önska oss att det kunde finnas djur där. Finns ingen möjlighet att... Någon måste vakta djuren, ja. Det är för nära bostadsområdet. Jo, nej men visst. Det finns en massa logistikproblem kring det. Men du är ju såklart varmt välkommen att skicka in ett medborgarförslag eller så kring det. Det är många som tycker att det vore i toppen om det kunde finnas djur på grafen. Men sen är det också... Det är årstid att börja gallra på vintern. Ja, och det finns ett skäl faktiskt till det. Skälet till att man bara gallrar på vintern är att för att gå in på jordbrografältet med... Och för alla träd så måste det vara kärl i marken. Och det är på grund av att gravfältet är... det är från äldre järnålder. Och under den perioden så ligger gravarna i princip i markytan. De ligger... Det är bara det tunnaste marktäcket som ligger på graven. Och det innebär att när träden faller så kan graven skadas. Och dessutom så ska ju träd, de stora stammarna, fraktas bort från marken. Och man får inte föra in någon skitmark, oavsett vinter eller sommar. Så att det var gjort det, och det är därför också det här arbetet går ganska långsamt. För att vi har lite oberäkneligt vinterväder. Och vi har fått vänta in kärlen för att kunna fälla ner träden och sen gå in med häst och vagn. För att hämta ut stammar. Så det... Jag var med när vi gallrade första gången. Vävde vi till det där. Oj då, det var inte så bra. Men det var ju kommunen som hade det. Ja, det var andra inte bra. Vävde vi på plåtar. Jaha, ja, men det kanske funkar där. Det vet jag. Men jag ville bara avsluta det här med att det vore ju bra att ta vara på den här träden. Särskilt om man tar dem ner på vintern. Då är det bästa virkeskvalitet också på de stora fina tallarna. Och eftersom det finns inte ett enda urfolkstämpel i hela Sverige, så har vi som urfolksförening planerat också att bygga av de här träden ett urfolkstämpel. Vilket skulle ju vara väldigt bra i sin ordning med regeringsformen, att det ska inte finnas att det ska finnas religionsfrihet, och nu finns det inte ett enda vikingatempel i hela Sverige. Så vi har sådana planer och hoppas att ni tycker om dem. För alla är ju ni. De flesta i varje fall vikingaättlingar. Och det är på tiden att det ska finnas sånt. Och sen finns det ju, det hör ihop också med de sociala fornlämningarna. Med sociala arvet. Att det som i vår tid är problemet är ju att sådana här tingshus fungerar inte längre. Och på lokal nära nivå skulle det vara väldigt bra att återuppliva det. För det finns väldigt stor problematik nu med att det är digitalt allting. Även rättegångarna är digitala. Och väldigt många ungdomar skulle må bra av att, och äldre. Och skulle må bra ifall man hade... För egentligen så det här romerska rättens problem är att den är ju... inte riktigt levande. Men jag tänker lite så här, att vi kommer lite bort ifrån ämnet. Om vi återknyter till jordbrografältet så vet jag att ni... Men det är två ämnen vi har. Jo, jag vet, men det är ämnet som berörs liksom ikväll som handlar om kulturmiljön. Jordbrografältet är en sån fråga. Och det har vi haft kontakt om tidigare och ni har kommit in till kommunen med olika förslag. Vi får jättegärna fortsätta att komma med den typen av förslag. Men vi har en plan för att vårda gravfältet och det har vi gemensamt, både du och jag, att vi vill se till att platsen sköts på ett bra sätt. Och det kan jag gå i god för att det kommer att ske. Så. Alltså att vi kommer att sköta grafen. Men det här med vad tycker du om det här med att ha kulturvård av social arv, av rättigheter och rätt, och urfolksrättigheter har ju Sverige antagit
deklaration om. Mm. Att urfolksrättigheter ska skyddas och de ska ha rätt att leva enligt sitt arv och sedvanerätt och så vidare. Mm. Det är inte en fråga som vi kan prata om ikväll. Det är, det är inte en fråga som jag jobbar med. Men det är inte en fråga som kommunen berör. Vi finns ju här i den här tingshuset. Det passar sig i det här fallet. Mm. Ja, det kanske du kan kommentera som ordförande. Nej, jag känner mig inte mogen för att kommentera det. Nej, det är okej, men vi kan ju i alla fall utveckla det senare. Ja. Finns det fler frågor? Ja. Jag har en fråga om övertäckning av fasta fornlämningar som självklart står i samband med kriget. Och min anmälan där och så länsstyrelsen och så blev det en åtgärd och sen en utredning och allting. Vad har hänt rent rättsligt med att de som gjorde den här, att de bröt mot fornminneslagen och de följde inte det och förstörde ju också en del av fornlämningen. Att de körde dumpers och de förstörde lite ganska mycket och det var ju ändå kvar men vet du, jag är ledsen men jag kan inte på den ärligt i detalj. Det ringer en massa klockor och jag vet att jag har hört talas om det här. Men just när det gäller fornlämningarna så ibland så blir det så att i och med att fornlämningarna är ju kulturmiljölagen och kulturmiljölagen lyder under länsstyrelsen så blir det ibland så att jag har inte med i den processen. Jag förstår. Så att jag har inte koll på det. Men däremot så är ju länsstyrelsens antikvarier noggranna och på bollen. Så att jag är säker på att de hanterar det på bästa sätt jag som det går. Jag tänker att det är kommunmark innan. Ja, men det tror jag. Men det kan också vara så att det är ett bolag som har gått in och gjort någonting. Jag vågar inte ge mig in, jag vet inte. Jag kan inte säga något som jag bara tänkte om det var så att du hade vetat. Tyvärr. Nej, tyvärr så vet jag inte. Yes. Känner du till att i Tomgästa, i Åsa området, där Valjärnland, där gör man nu detaljplan nu? Det ringer en klocka där också. Jag ser den inte framför mig får jag känna, men jag har hört att det pågår. Men då tänker jag så här att det vore bra om man hade de här kulturaspekterna från början. Mm. Att då tänker jag att Kulturnästa är en villaområde eller liksom småhus eller med trädgårdsstart och de här gamla växthusen. Så jag tänker att det skulle vara kulturellt bra att återuppleva de här växthusen istället för att börja sanera och riva bort. Ja, och det måste man ju tänka nu innan, när man detaljplanerar, vad vill man ha av det här området? Mm. Visst är det så, och det man kan säga, som vi inte på förut, i detaljplaneringsprocessen så måste man ta hänsyn till kulturvärdena. Man måste utreda dem, man måste kika på dem och se och göra den här avvägningen mot andra intressen. Jag håller med om att, du vet ju alla, trädgårdsnäringen i Tomgästa har varit extremt viktig och den har också försvunnit. Väldigt fort, om jag förstår. Alltså så de gamla talet. Ja, men visst är det så. Det är lite samma där. Jag känner inte till den här detalj, var man befinner sig i den detaljplanen. Jag brukar, alltså, i detaljplaneprocessen så finns det olika punkter där till exempel jag får en chans att komma in med mina inspel och andra intressen. Om det gör vatten och avlopp och alla möjliga olika intressen som ska liksom jämkas ihop i en plan. Så att det finns ju punkter där jag får gå in och skrika något, stopp, vänta, vi måste kika på det här. Så att jag ska ta med mig det. Men just att det måste vara helhet. Ja, ja. Sen har man ju vattenvården också är viktig i Tomgästa. Där har man Rocklösa ån. Och det fungerar inte riktigt. Och vattenavrinning fungerar inte riktigt mellan kommunen med Huddinge och Haninge. Mm. Och för det finns ju också en myndighet. Mm. Vattenvårdsenhet. Yes. Så nu tänker jag när man ska börja planera i Valändan och i Tomgästa. Mm. Så man ska ta verkligen helhetssynen på det här. Att du ska också vara med och du kanske har mest övergripande. Och du ska inte bara behöva vara att jag är här. Nej, jag var överdrivet lite kanske. Jag får komma med också. Och sen ska jag säga också att i Hemfosa. Nu har jag hört att det här stora staden ska inte bli av. Där hade man storhetsvansinne att bygga. Det skulle bli en stumbeka start i Hemfosa. Det har jag hört att det ska inte bli av. Jag vågar inte svara på den här. Nej, du behöver inte svara, men vi kan prata om stenar också och fornminnen, men jag tror att på ditt bord ligger också det storskaliga planering i infrastrukturen. Oh, ja. I Haninge kommun. Och sen det här motorvägen till Massmö.
det är ju helt mot skogen om man tänker på miljön och vår överlevnad. Och det är helt mot skogen att man hade byggt den här, så här hamnen, Norrviken, utan att tänka hur ska varorna transporteras till Stockholm. Så jag menar, nu har vi ett litet område, kanske man ska inte göra de här misstagen där i Tungelsta. Och då tycker jag att vi ska vara väldigt medvetna i god tid, och allihopa. Och vatten och avlopp, det är det som saknas i det här området. Ja, alltså jag kan egentligen bara tala för det perspektivet som jag jobbar med. Och du har helt rätt i att man måste ha ett helhetsperspektiv. Och det är lite det som vi har utgått ifrån också när vi har jobbat med det här kulturmiljöprogrammet och inventeringen. Att vi har försökt börja i helhetsperspektivet och sen jobba oss neråt för att sen kunna ringa in vad det är som är viktigt. Och jag håller helt med om att trädgårdsnäringen är viktig i Tungelsta. Vi skulle behöva se över vad är det som har försvunnit, vad är det som finns kvar, vad är det som behöver räddas. Men när det gäller just de här vatten och avlopp och sånt, de frågorna får jag tyvärr passa på. Det andra känns. Nej, men jag tycker att du ska ha en diskussion med dina enheter i Haninge. Ja, just det här att någon måste ha samordnat det. Tydligen är det inte du. Nej, men det är inte jag. Men jag tar med mig frågan. Det som ingen har en klok översiktsbild. Det har de verkligen inte. För jag har pratat med vatten och avlopp, bygg och plan och att så det. Jag orkar inte. Okay. Måste vänta på det och de förstår inte vad jag säger överhuvudtaget för att jag tänker på helheten. Och man ska tänka före, man ska tänka efter före. Och det gör man faktiskt inte i Haninge kommun när man tänker på, eller när man kollar hur man har byggt. Man har haft storhetsvansinne. Och jag tror att det här med poststationen, så det går ju inte så bra där faktiskt. Det är försenat. Ja, det har jag hört också. Ja, det har stått i mitt i. Det är försenat. Så man har byggt väldigt mycket på fel sort och bör sekretera. Men kan du berätta lite mer om Årsta slott också? Jag hoppas att det här blir bra nu i Årsta, i Tungelsta. Ja, jag gör en notering om det här efteråt, så ska jag gå tillbaka till kontoret och kika på med det som du har sagt i minnet. Det är väldigt allvarligt. Ja, en lite enklare historia, men för att återgå till lite mer markanknutet. Konst i det allmänna rummet, ligger det på din bord? Allmänna rummet? Ja, så heter det faktiskt, en broschyr som din förvaltning ger ut. Aha, offentliga konsten? Ja. Nej, det är inte mitt bok. Men jag kan ta emot dina. Ja, vi har haft en här som hade som käpphäst och undrar. Vi har haft ett par, men framförallt en mycket välkänd och skicklig, duktig skulptör som heter Bror Marklund. Just det. Som har försett Västerhaninge centrum med åtminstone tre officiella eller stora, kallar man det, skulpturer, installationer rent av. Vi undrar varför de ligger i en källare. Ja, det förstår jag. Elefanterna står kvar utanför, men de håller på att vittra sönder. Vi pratar om att fornminnen vittrar sönder, men Marklunds elefanter vittrar också sönder. Och gycklaren som är oerhört vacker och stilig, den består av en piedestal, gycklaren av Bror Marklund och en pinnbult. Det är ju humor. Och det där var ju, det var några stycken som tyckte att det här måste vi göra något. Men det ska ligga i källan då, eller? En sak som jag vet, eller som jag har hört av min kollega som jobbar med den offentliga konsten, är att hon, och nu jag vågar inte gå in i så mycket detaljer eftersom jag inte är hon och inte kan allt som hon håller på med, men hon håller på med någonting som berör just konservering av stenskulpturer. Ja. Så jag vet att hon är medveten om problemet. Alltså så långt kan jag sträcka mig och veta att det är sant så att säga. Sen så vet jag inte mer, men bra fråga och viktigt, ja, såklart. Ja, jag tycker det är lite sur. Det förstår jag. Det vore ju rasande enkelt att sätta upp en litet meddelande då. Under konservering. Ja. Ja. Ja, det där är betong. Det måste ju gå att skydda på något sätt.
Det där är ju lite unikt också, eftersom det är ett forskningsverk, ett ungdomsverk. Va? Så att det, den finns inte överallt som alla hans andra skulpturer faktiskt gör. Kan du utveckla lite om Årstaslottet, just det? Vad vill du veta? Vad är framtiden? Vad ni vill av det hela? Och det verkar ju vara konkurs, men det är ju bara restaurangen. Men vad finns i de där andra flyglarna? För det är ju tre byggnader där. Ja, i de andra flyglarna så är den ena tillhör golfklubben som har den stora golfbanan, precis som en golfklubb. Och den andra flyglarna är bostäder. Det är faktiskt hyresrätter i Haninge bostäder. Så där bor det, jag tror det är tre eller fyra lägenheter där. Vad gäller själva slottet så har vi ju, den plan som jag har för slottet, den sträcker sig till den här sommaren. Och jag hoppas på att det ska komma mycket folk och vi ska ha mycket öppet och vi ska visa slottet för så många som möjligt tillsammans med Årstasällskapet förstås. Och längre än så vet jag faktiskt inte. Det ligger för diskussion inom kommunen. Okay. Ja, fler? Är det då kulturförvaltningen som ser till att det är öppet? Nu i sommar? Ja. Jag ska säga, under förutsättning att, som det var tidigare så har det varit krögaren som rent fysiskt öppnar slottsporten. Så. Finns det ingen krögare i sommar så kommer jag eller mina kollegor öppna slottsporten. Finns det en krögare så blir vi ju så glada. Men det vet vi inte. Men när ni gör det så är det bara på givna tider. Ja, absolut. Krögan alltså, har ju haft öppet mycket med mycket större spännbild. Ja, det är sant. Vi har ju behövt såklart bemanna upp och ta in mer personal. Och vi kommer ha öppet, ska vi se vad blir det? Under den tid när vi har visningarna helt enkelt. Och det kommer finnas lite utrymme för att ta en kopp kaffe och sådär i anslutning till det. Men vi kommer inte kunna ha öppet hela dagarna. Då har vi inte resurser. Det blir lite inskränkt trots allt. Ja, tyvärr. Varför inte släppa in golfarna då? Den frågan ligger hos kommunstyrelseförvaltningen, så den får de svara på. Då skulle det där fungera. Det är inte säkert. Ja, men de hade väl det från början och det fungerade inte. Man kanske kunde ha catering vid bröllop till exempel. Det finns krögare som har haft alla möjliga lösningar och det har tyvärr inte gått. Alltså. Nej, det, har det ligger för avsides för att man måste ha en grundbesökare för att det ska gå runt. Ja. Jag har jobbat där ute så jag vet. Det har varit ett antal krögare som har försökt på olika sätt. Alltså. Så det enda sättet är nog i så fall att man, eller jag får säga nollhyr eller någonting, att man får andra sätt att få sin ekonomi att gå runt. Det är ju så med klockan går den ner att det tar för stor hyra för stackarna som sitter. Men jag ska inte komma in där, för vi har ett annat sätt att gå runt. Vi har utfolkspengar som vi håller på att jobba in. Och jag ska ge er båda nu våra förslag på samarbete. Och hoppas att framtiden återkommer med våra urfolkskrafter och även Årstaslotts heliga mark och detta Åby heliga mark och jordbro återigen blir kraftfulla och mark och andar för våra kommande generationer. Vi ska titta på, absolut. Yes. En kort fråga bara. Har kommunen något ansvar för fornlämningarna? Jag tänker nu, det är mycket mark som försvinner, min fråga där. Att du visste, det är mycket som görs och mycket fornlämningar som du sa. Några tallar kvar runt de där. Har kommunen liksom, om det är en kommun som officiellt äger marken längre. Har de fortfarande liksom ansvar eller ligger det hos länsstyrelsen? Vem har ansvar för att fornlämningar tas? Liksom? Att det inte sker? Kommunen har ansvar för fornlämningarna när kommunen är fastighetsägare. Så annars är det länsstyrelsen som har all den tillsynen och all myndighetsutövande gentemot fastighetsägaren. Fastighetsägaren har förstås allt det ansvar som stipuleras i kulturmiljölagen. Så är det ju. Och oupptäckta fornlämningarna som inte är registrerade. De är också skyddade. Och där är ju kulturmiljölagen väldigt stark. Att en fornlämning måste inte vara registrerad för att vara skyddad.
Ett problem är ju förstås, om man ska vara liksom praktisk pragmatisk, att en person som inte bryr sig ett dugg om fornlämningar och sätter skopan i marken kommer inte ens att se att det är en fornlämning där. Men om man som fastighetsägare råkar upptäcka en fornlämning, då är man enligt lagen skyldig att anmäla det, och man är skyldig att omedelbart avbryta det arbete man håller på med. Såklart väldigt svårt att kontrollera, men så är lagen i alla fall. För det är många gravar ut med här, egentligen hela vägen bort till jord- och gravfält, oavbrutet, alltså institutet. Men det mesta där är borta. Och sammanräkningen av alla gravar, hur många har varit. Finns det sånt liksom som ni sysslar med så att det kommer fram? För annars blir det bara en historia som glöms. Nej, alltså vi sysslar med fornminnesvård på våra egna fastigheter i den mån vi har möjlighet till det. Men vi har inte det där övergripande ansvaret, tyvärr. Och även om ni haft det förut så gäller inte det längre, eftersom marken är såld. Ja, precis. Ja, så är det ju. Så är det ju. Och varje fastighetsägare har en skyldighet att ta reda på vad det finns för fornlämningar på den mark man har köpt. Man kan inte låtsas som det regnar och säga att det visste inte jag, utan man har skyldighet att kika på det. Okej. Yes. Man kan misslyckas med skopan, det händer ju också. Tyvärr är det ju så. Ja, precis. Okej, ja. Nu börjar ni röra på det här. Det var många frågor. Jag ska omedelbart gå och notera saker som har sagts här och ta med mig dem tillbaka. Tack Anna för att hon tog sig till. Ja, tack så mycket. Men jag vill bara förtydliga det, att vad det handlar om egentligen är det att urfolks rättigheter har inte varit i godkänsla, för det finns inte ett enda tempel. Nej, det hörde jag du sa där. Det sa du förra gången som du var med också. Ja, jag vet att det. Jag tror det. Ja, jag har aldrig varit i något. Ja, precis. Mm. Och det här är det heligaste marken. Jordbro är i hela Skandinavien. Otroligt ställe. Tiden är inne nu. Vem vi vill samarbeta med, vi vill samarbeta med att ta hand om jordbrofältet. Ja. Och vi vill samarbeta med de här husen som finns här på Åby, så att det skulle kunna börja hända event. Ja, precis. Jo, precis. Och enligt urfolks sedvanerätt, som börjar tillgodose urfolks rättigheter. För nu ser du, de börjar ha sharia rättegångar. De har flera moskéer i Jordbro. Men det finns inte någonting för urfolk, va? Nej. Och det finns lag om det, som Sverige har skrivit under. Och därmed vill vi påstå i de här breven att ni har inte riktigt rättighet att säga nej till oss. Nej. Det är den vinkeln vi kommer ifrån. Ja. Och jag förstår bara vad du kan framföra det. För vi kommer... För det är det som jag måste ta ställning till, om det är någonting som hembygdsskyldet ska hålla på. Och vi har ju skrivit upp det där. För vad vi menar är att Sveriges alla värdiga verksamheter har bolagiserats. Och vad vi menar är att det här tingshuset och handlingen med gillet, med er styrelse, därmed blir det någon slags bolag. Som typ kan ta ett företagsbeslut som är inte riktigt i urfolks samhällets intresse. Ja, det är klart att vi kan. Vad vi det menar, kan ju alla människor göra. Nej, vad vi menar att vi behöver utlysa en samhällsdebatt om detta. Ja, och det är därför jag menar att jag måste ju kolla om det är någonting som vi ska hålla på med. Jag kan vara med och göra det här i din grupp. Men jag vet inte om gillet ska vara med. Jag säger inte ja, men jag säger inte nej heller. Jag är väldigt glad att du förstår och pratar så här. För vad jag måste också förklara vidare är att vi har ju redan ett urfolksting. Ja. Och ifall ni kommer att vägra samarbeta med urfolket i Haninge, så kommer vi ju att döma er som men det är din rätt. Ett bolag som har vägrat samarbeta med urfolk. Du får ju tolka det som du vill. Men jag måste förklara. Men jag måste också ha förklara. För att jag,
om, jag måste kunna säga ja eller nej till det här. Och om jag säger nej och du tolkar det som en vägran, det är ditt problem. Nej, det är inte mitt problem, det är ditt problem. Nej. För alla. Vi säger bara att det här är ingenting som vi ska jobba med i så fall. I det här tidningen som utkom senast, där Per fortfarande hade inledningsordet, så skriver han ju vår församling, och då menar han den kyrkliga församlingen. Det behöver han inte nödvändigtvis göra, men okej, okay, du kan säga så. Vad jag förstår. Ja. Och det är ju det som är problemet, att den kristna församlingen har tagit över alla byggnader. Okay. Och ni måste tänka på det. Det finns ingen religiöst här. I Hemlighetsgillet. Hemlighetsgillet är ingen religiös förening. Ja, det sägs så, men det blir ju så att de flesta är ju från kyrkförsamlingen. Och då blir det ju så här igen. Du menar på fullt allvar att alla de här springer i kyrkan varje söndag? Eller vad? Nej, jag menar inte så. Men ändå så blir det ju igen att människor tycker inte om att ha urfolks tillställningar. Just för att man är vana vid kristna. Jo, men det är ju upp till var och en att ta olika beslut i olika frågor. Men det är ju inte det när det inte finns plats för urfolkssamlingar. Förstår du vad jag menar? Ja, det är ni upplever. Det förstår jag också. Inte vi. Jag jobbar värre än vad du gör, va? Det tror jag alldeles säkert. Därför att det är faktiskt så att människor märker inte ens att de här bolag som bolagiserades 1975, alla de här fina verksamheterna bolagiserades 1975 med ett beslut. Carl Gustaf den 16 föreslog att all Sveriges stat ska bolagiseras, alla verksamheter ska bli aktiebolag och så vidare. Okay. Och efter det har de privatiserats, de har kommit ut på börsen och Sveriges stat... Men där är inte vi. Sveriges stat har genom dessa bolag övertagits av det styrs med andra. Och det är därför jätteviktigt att bli urfolks. Ja, nu ska vi se vad jag har förklarat. Ja, absolut. Jag ska läsa ditt papper. Men det är grundläggande för att återställa medborgarrättigheter också. Det är mycket möjligt. Vi måste få se verifierade alla avtal med urfolk och med staten. Och bara då kommer vi ska ha ordning. Mm. Och då kommer vi se fint. Om det blir se. Så. Vi får se. Nej, men jag ska läsa. Men ge mig. Jag har absolut. Tagen ett tag. Så ge mig ett tag innan du ringer. Absolut. Bra. Elkänslighet. Förresten på lördag. Jo, jag vet. På säkerhetsdagen. Jag vet. Vart du beredd? I året är det kulturen. Ska du gå dit? Ja, jag ska gå förbi. Det är inte lång tid. Var har du fått den här? Jag kommer inte ihåg var jag har fick du den. Men, kan du sätta den på din asfaltstavla? Har du flera sådana? Jag hade bara en till. Mm. Jag har kopierat. Ja, jag ska sätta upp det i min porttrapphus. Ja. Men vad har du hört om det? Jag kommer inte ihåg. Är det jag? Nej, jag har inte berättat om det. Men jag är med den här föreningen. De är fantastiska. Jag håller med dig. Det är fantastiskt viktigt också. Det här är väldigt viktigt. Vi kommer att dö av det här. Ja. Och senast... Har du sett det här? På lördag ska vi gå dit. Det här handlar om det där G5. Har du hört om G5 som de utvecklar nästa generation av mobilstrålningen? Jag vet inte, men hjärnan är för sjukt nu så jag kan inte ta in mer information. De börjar med det i år redan med G5. Och då blir
du vet, alla massor överallt. Men vi fixar det. Jag orkar inte så gärna kort. Jag måste sitta och läsa massa träd engelska på tåget. Så ska jag... Engelska? Engelska. Svår jävla engelska. Jag fattar knappt vad han säger. Varför då? Jag ska rädda träd på. Okay. Jag måste komma med alla liksom vetenskapliga fakta för varför jag tycker att jag ska göra det. Han har lite mer som trädkonsult. Han har fått tips om att jag var jättebra. Så nu måste jag visa att jag är jättebra. Nu kommer jag tillbaka. Men det finns en fantastisk bok om att träd är levande. The Life of Trees, eller vad det heter. Klaus Fonträd. Vad sa du? Klaus Fonträd. Just det. Ja, ja. Och han pratade om att träd har kompisar och de har känslor. Och det är därför vi mår så bra i skogen. Ja, vi. Ja, man kommer in i en annan värld som funkar. Ja, men vi finnar pratar då. Det är därför vi går till skogen. Vi ska ju ha nästa dag. Aha, just det. Men du åker till stan. Men ni åker vidare. Ni två. Ja, ska du till stan? Så gjorde vi sist också. Så du har två ställen du bor, håller dig till. Tre. Vad härligt att ha.